tror det. Så. Ska vi se om vi kan checka in? Ja, vilken rolig regnjacka du har, Oskar. Mm. Ja, här tycker jag parkeringen. En motor, en såg. En motorsåg. Men! Det har ju inte pappa någon, det är lite orättvist va? Såga inte hål i båten nu. En trimmer. Ska vi öppna den? Man Det kanske är en behöver... grästrimmer. May all of yours S-wishes. Det är något speciellt med S-et. Vem var det ifrån? Swishes. Vem var det ifrån? Swishes. Come true. Men det är också någonting med wishes. Ja, låt alla dina önskningar komma till... Vad har vi för betalningsmetod i Sverige? Swish. Ja, swish. Så det betyder att de har swishat en peng? En Vitapaket har tomten Ja, ska vi lämnat. se. En Vitapaket har tomten lämnat. Ja! Oj! Nu kan du sova. Om man sitter här så... Ja, då lämnar vi Beckway här. Efter ett julfirande. Mysigt på stranden. Träffat lite nya vänner. Det var väl 100 skandinavier tror jag. Nu seglar vi söderut. Lite sena här. Klockan är 11. Vårt akterankare fastnade. Så vi har fått dyka och trixa för att få loss det. Men nu är vi på väg. Det har varit riktigt rulligt här. Det har kommit nordostliga vindar så att då har liksom dyningen kommit in. Så vi har sovit rätt dåligt. Så vi är väl lite trötta och vi hoppas att vi kan hitta en bättre vik här söderut. Vi siktar på Mayrå. Det är 30 sjömil ungefär. Det blåser ganska ordentligt idag enligt prognos och det känns även som att det gör det nu när vi kommer ut lite här. Så att det tar väl inte så jättemånga timmar. Kommer säkert fram innan solen går ner, ungefär vid 6. Men mysig strand, vi har badat och snorklat mycket. Snorklingen var väl inte sådär topp, men det har ändå varit trevligt. Vi har sett mycket sköldpaddor i viken. Så vi har inte snorklat med dem, men vi har sett dem från båten. Vi hoppas på bättre lycka i Tobago Case då. Ja, det får vi göra. Dit vi är på väg nu, söderut. Det ska vara en riktigt fint snorklingställe, så vi hoppas på det. Vi tänker att vi tar oss söderut så vi är nära. Ifall det skulle komma lite lugnare väder så kan vi dra ut till Tobago Cay som är lite mer oskyddat då, men ändå värt att se tror vi. Vår förhoppning i alla fall. Och vi har väl även flera vänner som är söderut här. Några som vi träffade i Kanarieöarna som är på sina båtar lite längre söderut. Så jag har skrivit till dem i morse och hoppas att vi kan få till någon träff, lite kompisträff. Det är alltid trevligt med det sociala också. Det var mycket skandinavier här inne, men många hade också besök över jul, så båtarna var fulla och man hade liksom fullt upp med sina besökare. Så att, inte riktigt några nya vänner har vi skaffat sådär, men vi har ju haft våra gamla som vi har umgåtts med. Det har väl varit lika trevligt det. Ja, nu kör vi! Nu kör vi!
Ja, det blev lite tok här vid tilläggningen. Vi glömde fiskelinan i. Ja. Så nu har vi provisoriskt bara slängt ner ankaret och Niklas ska få dyka och försöka få bort linan som sitter fast i propellen. Ja, det är ju tyvärr sånt som händer ibland. Det är första gången dock för oss här nu, men ja, det är tur att det är fortfarande sol så vi kan se vad vi håller på med. Jag ska försöka hålla koll på båtar runt omkring för vi hann aldrig testa att ankaret sitter. Så vi kan dragga mycket möjligt. Så att jag får kolla det och Niklas får vi se om han lyckas få loss linan. Det är 50 meter lina vi har ute så det har nog snurrat en hel del varv runt propellen. Eller om det har skurits av för vi har ju en sån här automatisk avskärare. Vi får se. Då är vi uppe igen och nu är fiskelinan väck från propellen. Våra repavskärare funkade säkert på sitt sätt. Men det blev ändå 50 varv med trassel där nere. Så när jag skulle ta fram kniven då och skära loss det så skar jag ju mig själv också här. Så det var ju sådär bra. Lite stressat? Lite stressat och solen var på väg ner som vanligt så man har ju alltid brådis. Nästa gång ska jag ha med mig kevlarhandskarna på snarare än i lådan. Så men vilken tur att vi köpte en ny fiskelina på 50 meter då när vi var i Martinique här. Den här fina Denema-linan här. Ja. Och det var väl egentligen bara tur att vi hann få ner ankaret, att vi inte fick motorstopp och sådana saker och att det liksom löste sig. Så nu ska vi väl kolla så att ankaret sitter här och göra kväll. Så det passar ju bra att avsluta den här kvällen nu då med att käka lite mat. Vi blev bjudna på en drink av grannbåten här i Saline Beach på ön Mairo i Saint Vincent och Grenadinerna. Resterna lyckades också spara draget. Och schacken. Och schacken. Ja, tagit en promenad till Salt Whistle Bay här. Lite upp och lite ner. Sett sköldpaddor, getter och bebisgetter och hittat snäckor på stranden. Killingar. Ja, killingar heter det kanske. Och sitter vi i lekpark. Ja, bra grejer. Ja. Ska vi tillbaka och laga lite lunch kanske? Syns ju från att det blås ganska tufft när taket ramlar av. Kan man ju minst sagt säga. Det var lite rulligt när vi kom hit. Vi låg oss lite för långt ut. Det var ganska svårt att få fäste. Men vi la om oss sen så nu ligger vi lite längre in och har sovit bättre i natt så det är skönt. Så nu kan vi nog stanna något dygn till. Sen får vi se om vi åker vidare och utforskar. Vi har ju Tobago Keys som ligger bara här utanför som vi är lite sugna på att utforska. Så vi får se vad nästa stopp blir. Är det lätt att hitta mat här då? Nej, det fanns nog lite ägg och en liten supermarket på de här små öarna. Ja, så det var tur att vi... Nej, det var tur att vi fyllde upp. Läsk och öl. Ja, en glass hittade vi idag till barnen, så det var bra. Mm. Vad var vi värda efter den här promenaden upp och ner? Får vi se om jollen är kvar då? Ja. Vattnet står. Ja, nu är vi på väg med grill och massa packning. Hur känns det att fira nyår på en strand då? Som om man aldrig har gjort annat. Man anpassar sig ganska snabbt. Så är det. Barnen är på väg bort mot sina kompisar. Längst bort på stranden tänkte vi skulle fira.
Så när vi skulle lämna Las Palmas så var det ju lite brådis. Vi hade mycket att göra och kom iväg sent. Tanken var att vi skulle lägga en eller 2 nätter på ankar och hunnit skrapa botten då. Det är ju våran gräsmatta som vi behöver klippa ibland, kan man säga. Så tyvärr så var det väderfönster att ta hänsyn till, så vi hann inte med det. Vi kastade oss iväg som bekant och vi tänkte att vi tar det när vi kommer fram till Kap Verde. Det är lugnt, det ordnar sig. Och det växer ju utan att vi behöver bry oss mycket. Och det gäller att och klippa ner det lite mer än mellanrum då. Vi kom fram till Martinique, hade ändå god fart på vägen över Atlanten, så det var väl inte så hela världen. Men sen låg vi i Martinique i dessa 2 veckor och när vi skulle därifrån då gick det tungt. Då gjorde vi 3,5 knop på vägen ut. Och det är ju ingen höjdare. Så nu när vi är här har vi hunnit landa ett par veckor till. Firat jul och nyår. Så nu tänker vi att det är dags att ta hand om båten. Men nu är det dags att dyka. Så vi ses. Hej! Vi har tagit oss till Tobago Keys som är en nationalpark här i St. Vincent och Grenadinerna. Vi har spenderat nu 2 veckor i det här området och just nu så njuter vi av paradiset. Vi har snorklat lite här med sköldpaddor och det är väl egentligen det som finns att se. Stora sköldpaddor och rocka såg jag, men det är inte så mycket rev och inte så mycket fisk. Så om man jämför den här snorklingen så tycker vi ändå att kanske det var bättre snorkling i Martinique, dit vi kom när vi seglade över Atlanten. Där har varit mycket häftiga rev och många fina små fiskar. Men som sagt, vi har spenderat nu 2 veckor i det här området. Vi började att ta oss från Martinique ner till Bequia där vi firade jul. Vi åkte sen ner till Mairo som man faktiskt ser här nedanför. Det är en ö som bara ligger precis i utkanten av det här nationalparksområdet då. Också jättefint, jättemysigt, och där firade vi nyår med 4 andra familjer. Och det var lite mysigare. Det var en familj som är från Västerås och sen var det en norsk familj och sen var det en annan svensk familj då. Så att, då lärde vi känna dem lite bättre. Barnen fick passa på att leka. Vi var runt på flera olika båtar och bara snorklade och provade. Där var det ganska fin snorkling faktiskt. Sen så är tanken att vi åker till Canouan som är ön som ligger strax norrut här. Där vi checkar ut och sen så rör vi oss tillbaka mot Martinique. Vi känner väl kanske att Martinique är våran bas ändå. Det finns bra proviantering där och det var som sagt fin snorkling. Men nu har vi njutit här nere. Vi har även passat på att göra rent båten. Niklas har skrapat botten. Det är ju några saker som vi har på listan att göra efter våran långa Atlantenöverfart. Vi kommer behöva se igenom seglerna och ändra lite saker där. Men vi tänker att vi kanske gör det i Martinique när vi har lugnt vatten. För här har det varit ganska rulligt också. Så just i natt har jag sovit dåligt. Jag tror Niklas har sovit halvdåligt också. Det är svårt att hitta skydd här nere. Både på Bequia och Mairo och här på Tobago Keys har det varit dåligt att sova. Det har varit mycket rull. Så inte helt optimalt. Så nu längtar vi lite till Martinique tror jag, där vi hade stilla vatten, jättefin skyddad ankringsvik, också väldigt fin strand och fint vatten. Absolut, det är kanske snäppet turkosare vatten här och snäppet vitare strand, så att kontrasterna blir ju vackrare, men
upplevelsen i sin helhet tycker nog vi kanske ger mer uppåt Martinique. Så vi ska åka tillbaka dit här nu i eftermiddag är planen. Ja, vi har varit runt lite på ön Mairå och gått en liten promenad till olika vikar och vi gick även in i supermarketen som fanns där. Och då märkte vi ganska snabbt att dels så var ingenting prissatt, så det är ganska svårt att veta vad saker och ting kostar. Men när man handlar så märkte vi att det är ungefär 4 gånger priset. Och utbudet är väldigt litet jämfört med de här större öarna såklart. Så vi gjorde rätt i att provisionera ordentligt i Martinique. Vi tänkte att vi skulle ha mat för 4 veckor. Nu har det gått 2 och vi har massa mat kvar så att vi har klarat oss ganska bra. Så kan vi absolut bara köpa lite färskvaror här. Vi har också provat den lokala restaurangen. Mysigt såklart att kunna stötta också. De hade en stor orkan som förstörde det mesta här för 1 år sedan. Så att det är kul att stötta lokalbefolkningen lite också. Men det var ingen kulinarisk upplevelse vad gäller maten. Men ibland är det trevligt att bara kunna gå ut och äta. För att summera då vistelsen här i St. Vincent och Grenadinerna och kanske specifikt då Tobago Keys, så tycker vi att absolut det var värt att komma hit, men det räcker med en natt. Det finns massa fint runt omkring och se, det här sticker inte ut. Det kanske sticker ut i så pass att det är mycket turister här och mycket folk. På Mairå så var det var lite varannan dag. Varannan dag var vi helt ensamma, nästan hade stranden för oss själva, supervackert, supermysigt. Varannan dag kom det kryssningsfartyg in, stora charterbåtar, hade dunka musik och det var vattengympa på stranden. Så det gäller att tajma in när du faktiskt får det här paradiset för dig själv. Men här på Tobago Keys tror jag inte du får paradiset för dig själv, här är det alltid mycket folk. Men som sagt, det är värt ett besök, absolut vackert, absolut häftigt att simma med sköldpaddor. Men förutom det så finns det nog mycket fint här att se i Karibien också. Så nu är det dags för oss att segla norrut här i eftermiddag. Hoppas att ni vill fortsätta följa med oss. Vi skulle uppskatta jättemycket om ni skriver en kommentar. Det hjälper oss att sprida den här videon till fler. Ni får hemskt gärna gilla också och prenumerera om ni inte gör det. Det uppskattar vi. Så hoppas jag att ni har en superfin dag, så ses vi när vi seglar norrut. Ja, nu verkar det som att vi är tillbaka på full fart igen då. Vad kul. Ja. Ja. Det går fort nu, eller hur Erik? Ja. Tänk vad lite gräsklippning kan göra. Ja. Ja. Kul att segla, eller Erik? Ja. Jag ser att vi är framme nu då. Ja. Och om en halvtimme är vi framme. Ja, ungefär ja. Jag är i det Titta. Björne tror jag vi är framme till den andra ön om 2 timmar. Jag tror att vi är framme vid den andra ön om 2 timmar. Okej. Björne. Verkar ju felinformerad då. Jaha, vart ska vi åka då Erik? Höger, vänster? Ja, vi ska in här till Canyon och checka ut, det tänker vi. Vi behöver inte gasa så mycket. Det ska funka att checka ut här på vardagar. Idag är det måndag, den 5 kanske, januari. Annars får vi åka till flygplatsen som finns lite längre bort. Men vi provar först här. Det ska bara vara 2 gator upp. Får vi springa av oss lite här innan vi ska segla ett dygn upp mot Martinique. Så det är skönt att springa av oss lite. Hon håller koll på oss. Ja, vi är här vid Customs och Immigration. Tyvärr så hade han inget internet. Så vi får ta oss till flygplatsen. Man kan ta en taxi dit, men man kan också åka jollen till marinan och gå därifrån. Så vi provar att göra så. Får vi se om vi lyckas bättre där. Den ena var vid arrival och den andra vid departure. Så vi får gå runt där, men jag antar att flygplatsen inte är jättestor på den här ön. Så det löser sig nog. Men nu tror jag att vi är ute i god tid, för ja, det tar lite tid ibland att hitta rätt. Kom ni grabbar, så går vi. Redo?
Akta bilvägen där ute, Erik. Ni kan känna bananbröd eller något. Eller nötter. Det luktar allt. Och så lite här. Så det är aningen som är välsorterad i Martinique då. Ja, smakar vi delikatesserna. Mhm. Röda bönkakan, vad tyckte ni? Inte Jättegod. Vill du ha lite mer eller? Någon som har mer? Och det är lika goda. Det är... Alltså de har ju lagt miljarder på det här känns det som. Och det är typ 3 båtar här. Men ja, jag vet inte om man kan kalla det ett misslyckat projekt eller vad ska man säga? Ja, vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Nej. Men helt klart är att det är tusentals hamnplatser. Och Som bara är 3 båtar ligger här. och Och det fina är våran, hamnplatser. Jolle. Men Precis. flygplatsen är precis här bakom. Vi får säkert böter. Oj! Varför det? Varför är det bra? Mm. För att, Inte har betalat för att ligga på dem som här. mm. Hallå, det ändrades planer här så att det är jag som ska försöka ta oss till flygplatsen själv för att checka ut. Det har varit lite längre väg än vad vi tänkte oss. Så att barnen var lite trötta och nu börjar det bli varmt också. Vi började ju tidigt vid 8:30 men nu är 10:30. Så att det har tagit 2 timmar att försöka checka ut. Vi får se om vi lyckas. Hittade en supertrevlig kille här som hjälpte mig hur jag skulle hitta. Vi är ju utanför EU nu så jag har ingen internet på telefonen heller så det är inte alltid lätt att se vart vi är och vad vi ska. Men jag skulle bara följa den här vägen så kom jag ner mot flygplatsen och sen var det 15 minuter att gå tillbaka till byn. Så det var väl den vägen vi skulle ha gått från i början men han som hjälpte oss på Customs och Immigration in i stan han sa att vi skulle ta båten bort till marinan. Så vi gjorde det men ja, det var en ganska lång omväg på 2 timmar här tror jag. Nu får vi se om jag lyckas med det här. Ja, vi är klar här på Customs. Jag fick signera 3 dokument. En som de behöll, en som ska till Immigration och en som jag får behålla. Så nu ska jag leta reda på Immigration här som är på Departure. Så jag får gå vidare i den här byggnaden. Den är för övrigt väldigt ödelagd och tom. Det är väl inga flygplan som går just nu. Men vi får gå vidare och se var vi hamnar. Ja, då hittade jag även Immigration Office här då, och fick stämpla i passet och har nu checkat ut hela familjen. Så nu är det dags att ringa Niklas på kanal 72 här och tala om att allt gått bra och se om jag behöver skjuts tillbaka till båten. Sen så är det bara att käka lite lunch och sen så rör vi oss då norrut mot Martinique. Vad skönt att det gick hyfsat bra ändå när jag väl hittade hit och kom rätt. Så enligt instruktioner är det 15 minuter att gå till byn. Så det är väl bara skönt. Niklas, Niklas, Niklas. Det här är Malin som ropar på kanal 72. Jag är tillbaks i byn så du kan gärna få komma och hämta mig där vi släpptes av första gången. Tack. Vi är där om några minuter då. Slutkom. Perfekt, tack, hej. Så, det var väl en tur det här på 3 timmar att checka ut. Men det var väl för att vi gjorde det på fel ställe då. Men nu är vi redo att segla norrut. Så det blir härligt. Får bara se så att Niklas kommer och hämta mig med jollen. Hej då, Canon! Snart är vi hemma, älskling.
Snart är vi hemma. Ja. Martinique har ju blivit lite av våran bas. Det var ju hit vi kom efter våran Atlantenöverfart och vi lärde upp oss. Vi lärde känna hur allt funkade där. Vad slänger man sopor? Vad handlar man? Vart parkerar man jollen? Vad är finaste stranden? Och vad är de bästa baguetterna? Och så vidare. Nu har vi varit söderut ett tag och utforskat lite. Och ja, vi känner att det ska bli skönt att komma hem igen till våran bas. Det är ju rätt så härligt att ha en bas när man är så här på resande fot. Det tar ju lite på krafterna att hela tiden ställa sig de här frågorna. Var gör vi det? Hur funkar det här? Och ja, vad hittar man och allt sånt där. Så nu här vet vi lite hur saker och ting funkar. Och det är dessutom väldigt fin snorkling. En jättefin strand. Bra provisionering. Så vi kanske ska äta lite anka med risotto, svamprisotto. Lite bubbel till. Vad säger du om det? Kanske. Kanske. Men det finns brios, parmesanos. Det finns liksom alla de här lite så här pricken över i. Det har gått jättebra med maten här nere. Men det är 4 gånger så dyrt på de andra öarna jämfört med Martinique. Och allt går inte att få tag på. Så att ja, det ska bli skönt att komma fram hit. Nu börjar det pipa här också. Nu kallar autopiloten på uppmärksamhet. Ny och då